Jag tror att det är en superspännande tid just nu att jobba i en myndighet. Kan du beskriva nollvisionen? Nollvisionen är ett mål om att ingen människa ska dödas eller skadas allvarligt i trafiken. På Trafikverket undersöker man hur AI kan bidra till att effektivisera det dagliga arbetet. Jag tror det skulle underlätta enormt mycket om vi lättare kunde hitta rätt i de stora informationsmängder som vi har. Kunna få hjälp med att sammanfatta möten och dokument, hjälp och stöd i textbaserade uppgifter, men också att göra analyser. Hej och välkommen till Trafikverket Labs. Vad kan jag hjälpa till med? Trafikverket Labs är en sluten testmiljö där man på ett säkert sätt kan testa och utveckla nya teknologier. Generativ AI är ett av de områden där man förväntar sig de största effektivitetsvinsterna. Vad är det här för någonting? Det här är en språkmodell som vi har tränat som en chatbot för riskdata faktiskt. Vad kan man göra med det? Fördelen med det här är att vi kan öka sättet att använda information för våra medarbetare i riskområdet. Eftersom vi har väldigt mycket av den typen av arbete i en myndighet så blir ju effektiviseringsmöjligheterna väldigt stora. Till exempel, du sitter med ett allvarligt ärende som du ska jobba med mycket information. Ja, men då kan du få hjälp av den här chatbotten att få fram svaret som du kan frisera till i ett e-mail och skicka iväg snabbt. Gul. Gul. Och den här då? Där. Dit. Hela vägen. In mot befästning. Japp. Jag säger röd. Absolut. Trafikverket ansvarar för det statliga järnvägsnätet. Om man behöver löpande kontrollera och inspektera landets nära 1200 mil järnvägsräls. Det här är ju fram tills idag faktiskt. Det är ju en manuell besiktning då. Där vi har personer som går, besiktningsmän, som går ut i spår och gör den här bedömningen. Det här tidskrävande arbetet kommer nu att effektiviseras av analysfabriken där man använder AI och bildanalys i projektet Digital besiktning av Slipers. Här används en mätvagn försedd med 8 höghastighetskameror som samlar in bilddata i upp till 160 km i timmen. När vi har fått en leverans av bilder från våra mätvagnar så plockar vi upp dem på skärmen här och då sitter jag och tittar på svårbedömda fall och granskar dem lite närmare. Tar jag upp dem på skärmen och så får man helt enkelt kika sliper för sliper. Vinsterna ligger i bättre beslut, färre människor ute i spår och bättre underhållsåtgärder. Vi tar bättre åtgärder helt enkelt. De forskningsresultat vi tar fram ska vara verkligen mätta mot verksamhetens egen prestation. Så att vi får en barriär som vi ska passera med AI för att den ska vara good enough. Jag tror överlag att jobba på en myndighet ger mig känslan av att känna att jag gör nytta. Sen såklart att om jag skulle lyckas på något sätt bidra till att Trafikverket kan leverera mer nytta till medborgarna för de pengarna vi får, så är det ju ännu bättre såklart. Och jag tror att det är en stor del i varför jag känner att det är väldigt givande att gå till jobbet. Hej då! Hoppas vi ses snart igen.